It's corona time. Typ. Hej, det är sådana där troll här i huset. Okej. Så, idag ska vi prova en... Han är drickande. Hallå. Hallå, han är drickande. Håll nu in den där. Men jag... Då har de fel, håll idag alltså. Idag ska vi prova en Race Energy. Ser och sugar. Phantomfräse. Vad heter det? En phantomfräse. Och det säger och sugar. En phantom freeze. Today we're gonna try. Idag ska vi prova en Race Energy Phantom Freeze. 0 kalorier. Vatten. Rapid hydration. Ja. Den ser alla trevlig ut ju. Ser god ut. Ser riktigt fräsch och smarrig ut. Natur. Från energidrickskällan. Det luktar precis. Precis som Phantom Freeze. Precis. Alltså om ni kan föreställa Phantom Freeze. Detta är liksom en äkta. Ingen. Okej. Som en fyllepiss. Mycket, mycket fräsch. Mycket fräsch. Riktigt, riktigt god. Jag har ingen aning om vad det är för smak. Det är det som är jättemärkligt. Så att det blir jättesvårt att säga. Alltså säga så vad den smakar. Kemikalier. Goda kemikalier. Sorry, kan inte säga, men jag kan säga att om man gillar kemikaliesmak. Så amfetaminister. Nej, skämt åsido. Den är fräsch, men jag har ingen aning vad jag kan säga vad den smakar. Vad märkligt. Jag kan inte känna. Jag känner ingen liksom någon dragning till någon sorts smak. Jag skulle säga att det närmaste kan väl vara typ. De här godisen, de har funnits sedan jag var liten. De finns fortfarande idag. Double Dip heter de. Så är det en sån liten paket så river man av. Och så är det ett par olika fack med olika smaker. Och så är det någon sån swizzle stick heter det. Sån godispinne till som man suger på. Så doppar man det i. Liknande det smakar. Liknande sån typ som godispulver. Om jag ska dra någon liknelse. Ja. Men, ja, måndags, skål. Efter den här lanserad så får vi väl se hur många nya smittade vi har i Sverige. Hej, hej!